Jag heter Lars Rylander, bor på västkusten i Bohuslän vid havet i Ljungskile. På vintrarna, på sommaren håller jag till på Gotland också i närheten av havet. Och jag målar allting som inte föreställer något för det mesta, men jag målar aldrig hav. Hur kommer det sig då? Ja, jag tycker att havet är bäst som det är utan att jag behöver måla det. Det är bättre att titta, så kan jag använda mitt huvud till andra saker och måla sånt som jag får lust med istället. Istället för, jag målar inte av speciellt mycket. Om du får beskriva din konst, hur skulle du säga då? Då säger jag att jag börjar att måla förutsättningslöst utan att veta vad det ska bli. Då lägger jag det jag håller på med på golvet. Och så målar jag lite, går jag runt och så målar jag med penslar med konstiga färger som jag inte vet vilka det är och jag har inte bestämt något speciellt. Och sen när jag ändå tycker att det börjar se ut som någonting, för det gör det så småningom, även om man inte planerar någonting, så hänger jag upp den på väggen, målningen, och sen så fortsätter jag med den. Och till slut så ser jag plötsligt att oj då, nu är den färdig. Och då är det andra färger och så finns det någon mening med det på något sätt. Fast jag kan inte förklara varför eller hur, men då är den färdig. Och sen så åker jag iväg med den och ställer ut den någonstans. Så du jobbar liksom på många målningar samtidigt då? Ja, det gör jag. Jag börjar gärna med flera stycken, om de inte är för stora. Men jag jobbar mest med enmetersmålningar och då har jag kanske tre stycken liggande på golvet som inte är uppspända på duk utan det är lösa. Så jag går runt om tre allihopa och så målar jag på alla på en gång. Och sen väljer jag ut en av dem och hänger upp den på väggen och så fortsätter jag med den. Och så gör jag, är det en stor så kan jag inte ha för mål. Då har jag kanske en eller två i taget. Om jag har jättesmå målningar, vilket jag ju också arbetar med, 30 cm för mig. Då har jag kanske 8-10 stycken så jag, och börjar jag på samma sätt på allihopa. Och sen så väljer jag ut några stycken och jobbar vidare med dem. Och till slut så hänger alla uppe på väggen och till slut så är alla färdiga. Och fungerar bra ihop med varandra. Så du har en stor ateljé och du får plats med allting? Ja, jag har en stor ateljé och jag älskar att måla. Jag tycker det är roligt. Och jag målar bara när det är roligt, men det är ju alltid roligt. Ja, du är väldigt produktiv så det måste vara roligt väldigt ofta. Ja, ja, det är, jag är väldigt produktiv. Jag tycker det är skitskoj. Du har ofta ställt ut hos Galleri Bergman. Ja, jag är en av dem. Jag är nog den konstnären som Mats Bergman har arbetat längst ihop med idag, tror jag. Vi har känt varandra i många år idag. Hur känns det att komma till Karlstad då? Ja, det känns bra. Det är tredje gången. Första gången var för 25 år sedan ungefär. Och andra gången var för 4 år sedan. Men det är en underbar publik i Karlstad och det är väldigt många människor och alla är... Ja, de flesta i alla fall är väldigt trevliga och glada. Ja, det ser man ju här. Det är jättemycket folk här. Ja, det är ju alldeles fullt här. Men vad tycker de då? Vad säger de när de träffar dig? Ja, de är glada och tycker att det träffar dem lagom i hjärtat så som jag har tänkt mig. Och det roligaste med att hålla på med detta jobbet är när man liksom berör människor på något sätt. Jag har inga titlar, ingenting, utan de måste liksom beröras själva på något. På något innerligt sätt. Och när jag träffar rätt med det, då tycker jag det är jätteroligt. Så läste jag i VF-artikeln här att din dotter hade avrått dig från att använda röd färg. Ja, det har hon gjort. Hon,
Och nu fotograf håller på med bilder på ett annat sätt då. Och jag har haft utställningar hos Mats Bergman i Stockholm tidigare där alla mål, hela utställningen var röd. Varenda målning var röd. Och men så kom hon en dag och sa hon, pappa, kan du inte skippa det här röda? Ta ingen röd, ingen orange, inget sånt. På en hel månad och så får ni måla utan de färgerna. Visst, det var ju bra idé tyckte jag. Så då provade jag. Och jag kunde inte måla stora målningar, vilket jag höll på med då mest. Utan jag var tvungen att börja på små. Det är av de små som jag jobbar med idag. Och så målar jag och sen så ser jag med orange. Och då kom hon och så sa hon, pappa, det där orange som... Det är fuskrött, det får du inte ha. Så delvis därav, så kommer många av de här ljusa målningarna som jag håller på med idag. Så jag är henne evigt tacksam. Vad är det med den röda färgen som påverkar dig då? Jag gillar rött bara, jag vet inte vad det är som påverkar den, men jag tycker det är härligt. Men jag har ju upptäckt på senare och det finns ju andra färger. Men rött är fortfarande bra. När jag ska måla idag, om jag ska måla någonting... Tänker nu ska jag börja måla och då har jag två kriterier att utgå ifrån. Eller två olika idéer. Det enda jag bestämmer mig för det är, ska den vara röd eller ska den inte vara röd? Och när jag har bestämt det då börjar jag jobba.